kom du på Philippa Bark? Jag kom på den karaktären ihop med några kompisar. Liksom bara, vi hade tråkigt och så hittade jag ett par glasögon. Så det liksom började med att jag hittade ett par roliga glasögon. Och sen så bara improvisera. Och så kom den där rösten och hela karaktären och så tyckte de att det var kul och så fortsatte jag. Så det var liksom bara, ingenting uttänkt utan det bara kom. Som en blixt från en klar himmel.